Hej på er och välkomna till en ny kalendervideo. Jag är så taggad på just den här videon för att den är lite speciell. För som jag sagt, jag vill ju öppna kalendrar som jag är intresserad av och låter spännande och sådär. Jag vill liksom inte köpa massa bara för att köpa en skull, videornas skull, om ni förstår vad jag menar. Utan jag vill ändå att det ska vara något som jag genuint vill ha och så. Och som jag har nämnt i lite olika videos så är det att jag är väldigt intresserad av kristaller och stenar. Jag tror inte på att de har krafter och sådana där saker. Men jag tycker att de är väldigt, väldigt fina och en fin inredning. Jag gillar att samla på saker också, så att så är det med det. Och då ska jag idag, som ni då kanske förstår, öppna en kristallkalender. Jag är så taggad på det här, det är verkligen något helt annorlunda än liksom en skönhetskalender. Och den här kalendern kommer från kristallerstenar.se, där har jag handlat många gånger. Och jag handlade den här som heter Diamond Christmas, julkalender 4 heter den. Den kostade 849 kronor. Och det är ett värde på 1550 kronor. Och det är ju då den här, jätteliten och söt, men det kommer vara liksom lite olika grejer. Jag såg lite beskrivningen att det skulle vara typ så här armband, det kommer vara tumlade stenar, råa stenar som man inte har slipat då, och bara massa roligt. Jag hoppas verkligen att det är så i varje lucka att det liksom är en beskrivning på vad det är, för att jag är ju inte proffs heller på vad alla stenar heter, för att vissa ser väldigt, väldigt likadana ut, så det är svårt att veta skillnaden. Så det hoppas jag verkligen, och man tänker typ ifall det är någon som vill komma in i kristallervärlden, om man ska säga, och börja samla på det, så är det ju väldigt bra ifall det står vad det är i. Jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång, jag är så himla taggad på det här. Nu ska vi se, första luckan har vi här nere i hörnet. Jag har ju helt blått idag förresten. Jag känner att det har varit lite kul att så här, köra blå topp, blå smink. Liksom i förra kalendervideon så hade jag grön topp och grönt smink. Och den här blusen är helt magisk. Den kommer ifrån mitt tredje dropp med Naked. Så ni kan jättegärna gå in och kika, för att det finns lite storlekar kvar på många plagg. Jag vet faktiskt inte om den här just finns kvar, men det är bara att kika, det ligger länkar i beskrivningen. Okej, men nu öppnar vi den här. Jaha, det står de här längst in här. December är äntligen här. Första är då en smaragd. Bra att det stod. Så kommer det lite så här papper så att den håller sig liksom. Nu är det ju väldigt, väldigt smått här, men ni ser den i en grön sten. Så fin, jag har faktiskt nog ingen smaragd sen tidigare, så det var faktiskt kul. Här har vi tvåan. Och det här är en bergskristall spets. Alltså jag har ju sagt till er, alltså jag vill så gärna köpa såna här riktigt stora kristaller och ställa runt om i lägenheten, för att det är verkligen en sån sjukt snygg och unik inredningsdetalj. Jag har ju ett ametistkluster och jag vill ha såna här stora towers och sånt där, men de kostar ju. Men här har vi då en liten bergskristall spets. Ni ser att den är liksom slipad då alltså. Superfin. Och den är så här helt klar och genomskinlig. Trean. Detta ska vara en honungskalsit. Det har jag faktiskt ingen av. Alltså, ser ni på den här eller? Verkligen en honung som det står. Alltså honungsfärg. Så, så, så fin. Ja, det här tycker jag liksom är kul, att man i den här kalendern får liksom, vad säger man, jag var nära på att säga lära känna, men man får se lite nya kristaller och sånt. Det är väldigt, väldigt kul. Och alltså, så jag kom in i liksom stenvärlden, jag kommer typ inte ihåg. Jag tror typ det var när jag hade TikTok, jag har tagit bort det för det, jag tycker verkligen att det är en toxic app. Ametist är det här. Och jag tror att det var där jag liksom kom förbi när någon visade kristaller, och då blev jag besatt. Jag är ju sån, jag älskar ju att samla på saker, så att ja, det förvånar mig inte att jag fastnade för det här. Åh, vad fin. Här har vi en ametist, den är lila då. Och den här hade verkligen en jättefin så här djup lila färg. Fem har vi här nere i hörnet. Nej, men alltså jag tycker verkligen att TikTok, alltså det är en väldigt dålig app eller talat. Det finns väldigt mycket hat. Alltså man vågar typ inte gå in i någons kommentarsfält för att det är så grovt alltså. Detta är ett florithänge. Och då blir det antagligen till ett halsband då. Alltså jag scrollade på TikTok för att jag tyckte det var kul liksom. För det var ju för flera år sedan så använde jag ju TikTok, men nu har jag ju inte använt det på många år. Utan jag har bara mest scrollat där för att kolla på roliga videos. Men alltså jag, nej. Jag gillar inte den appen.
Så jag tog bort den. Och det mår jag så mycket bättre utav. Här har vi då ett hänge, ni ser. Så man kan hänga det på ett halsband. Så fint. Det är det jag tycker är kul, att man får lite så här olika saker i den här kalendern. Att man får stenar, men man får också typ så här smyckesaktiga saker. Ja, den var fin. Sexan har vi här uppe i hörnet. Uff, den här är stor. Och detta är ett ametistkluster. Kul. Jag älskar ametist. Alltså de är ju så himla fina, den där lila färgen. Wow. Så här har vi då ett kluster. Ni ser att här är ju stenen. Och så här har vi ju då ametist. Alltså liksom, ser ni hur mycket det här glimmar? Och det är verkligen så här djup, mörk, lila färg. Wow. Detta är en kambaba, jag vet inte vad man säger, jaspis. Det har jag faktiskt inte hört om. Men sen är det också så här, alltså jag följer väldigt många så här kristall-youtubers och sånt. Och då pratar de ju engelska, så att jag är ju väldigt dåligt på namnen på kristaller på svenska. Eftersom att jag bara kollar på engelska. Åh, det är liksom olika nyanser av grön. Alltså det ser nästan ut typ som... Det här, jag tänker typ en groda, alltså att man ser typ ryggen på en groda. Om man tänker en sån typ giftig groda, inte såna paddor och såna saker som finns i Sverige, ni förstår. Detta är en agatgeod. Geod, hur säger man på svenska? Åh, en så liten söt. Ni ser att det här är ytterskalet, om man ska säga. Och så här inne är det bara typ som en grotta full med massa glim. Och det här med såna här geoder, hur man nu säger på svenska. Då är det ju liksom en... Det är liksom som ett runt klot. Och så är det liksom sten runt. Och sen så skär man den i mitten. Och så kommer det liksom ut två halvor. Och inuti där är fullt med massa glim. Här har vi en lepidolit. Alltså den är typ melerad nästan. Lila och vit. Jag har ju exempelvis en, vad heter det, en liten skål i mitt kontor där jag har lagt så här, lite större stenar, och så har jag ett litet skrin fullt med massa såna här små stenar. Jag tycker verkligen att det blir som en inredningsdetalj. Jag tycker att det är så fint. Och här har vi en vit opal. Åh, kolla. Alltså den här, jag tycker verkligen att det ser ut som en karamell, en godis. Tycker ni inte det? Ser ni vad coolt det är här, att den är i mitten här, alltså att det är liksom som ett streck. Den var riktigt cool faktiskt. Vi rullar vidare, vi är redan på 11:an. Jag tycker det går för fort det här. Jag såg i beskrivningen att det skulle vara ett armband med, och jag är så taggad på det, för jag har velat köpa ett kristallarmband. Detta är bornit. Åh, det är en sån här. Nu återigen, jag kan ju bara namnen på engelska, så att det... Ser ni? Jag tror att den här är behandlad. Jag är inte helt säker. Alltså jag är inte expert på kristaller. Men man kan ju behandla kristaller så att de får typ en... Det finns typ så här angel aura. Då är det att de är alldeles så glansiga typ och sånt där. Men den är jättefin. Jag vet faktiskt inte om den här är naturlig eller inte. Här är vi också något större, säger jag. Det här är en selenite touchstone. Jag har ju en sån här i... Alltså en ännu större, alltså typ så här stor. Vad gulligt med en sån här baby. Alltså ser ni på det här, det här skenet? Nu kommer jag inte helt ihåg hur det var, men jag tror inte att det här är riktig, alltså, vad hette den här? Nej, det här är nog inte riktig selenit, utan det finns två olika. Det heter selenit och något annat. Och man känner igen liksom fake selenit på att ifall man drar typ fingret på så blir det ett streck typ. Jag är dålig på sånt här, men... Något sånt där. På engelska så heter den här fake seleniten satin spar, vet jag. Nästa har vi en rosa selenit. Jo, selenite. Nu är det här, jag kan ju bara på engelska. Selenite och satin spar. Satin spar är den här som när man drar fingret på så blir det märken på den typ. Kolla, det här ser för sjutton ut som ett kinderägg, ni vet. Den här gula grejen nu. Det var en jättefin, alltså rosa, orange, så här korallfärg. Ja, den här var jättefin. Jag väntar fortfarande på det armbandet och flera hängen. Det tycker jag är väldigt kul. Här har vi en bergskristall. Jag kan ju bara bergskristall, alltså clear quartz. Det är ju det. De här engelska termerna är det jag är bekant med. Åh! Oh!
Ser ni på det här? Det är massa så här toppar på den. Åh, den var så fin. Jag la en sån här i en stor himla kluster, om man ska säga. Här har vi en stor. Här har vi en rå stor ametistspets. Och den här var fin. Jag har någon sån här i min kollektion. Ni ser vilken mörk, mörk lila det är här uppe. Och sen så blir det lite, vad säger man, ljusare här nere. Nu har vi rå florit. Jag vill ju ha en floritspets. En sån här himla tower, alltså snackar vi om. De är ju så, så, så fina. Och de finns ju i så många olika färger också. Det är det. Åh, här kommer det ju flera delar. Jag har någon florit. Jättefin. Här. Väldigt så här mild färg. Och så är det den här som är lite, lite grön. Och sen så den här som är grön och har lite, lite lila i. Jag ber om ursäkt ifall ni hör. Alltså, jag ska stänga balkongen kanske. Alltså, jag kan verkligen inte sitta på knä. Nu kommer inte jag ihåg ifall jag öppnade någon. Här har vi ett kristallhänge ametist måne. Åh, det är fortsatt vad det blev. Alfons skrämde mig. Åh, nej vad fin. Åh, den är så liten och gullig ju. Alltså, ser ni på det här? En liten, liten ametist måne. Åh, den var ju jättefin. Nu har vi en Botswana agat. Åh, det är en sån här. De är så himla coola. Ser ni på det här eller? Med de här linjerna i vitt. Så cool. Nu har vi inte många kvar. Jag blir ledsen. Jag tycker ju sånt här är så himla kul. Här har vi en bergskristallspets, dubbelterminerad. Åh, plus värdcheck 50 kronor. Ja, det. Usch. Extra överraskning, rosa agat. Nämen. Värdcheck, nu måste man ju. Men Alfons, här har vi den rosa agaten. Alltså riktigt så här hot pink. Här snackar vi liksom. Sen vad var det mer som skulle vara i? Botswana agat. Är det de här pyttesmå eller? Alltså det är verkligen, alltså ni ser här i, alltså det är pyttesmå. De ser ut som bergskristall och det är det här liksom. Vad sjutton. Alltså de är så, så, så små. Här har vi citrinspetsar och tumlad citrin. Och de är upphettade står det. Nu är det här, om jag vågar uttala mig. Citrin är ju en liksom ljus gul färg. Här har vi liksom en tumlad citrin. Ni ser att den är liksom ljus gul. Och det är liksom en naturlig citrin. Men sen så kan man då hetta upp citrinen så att den blir så här, alltså verkligen mörk gul. Och det är ju viktigt att komma ihåg då ifall man köper citrin att man vet att det är upphettad. Man köper dem, den är liksom, ni ser färgerna, skillnaden. Men de är ju skitfina de med, så att det är ju så här, men bara att man är medveten om det. Okej, nu har vi ett floritarmband. Åh, nu är jag taggad på den här floriten. Jag hoppas att den är riktigt fin. Florit kommer ju i väldigt många olika färger som sagt. Åh, här har vi det. Så fint. Alltså då är det liksom ljus blå, gröna pärlor och även lila och sen några jättemörk lila. Den här drar jag på nu. Jag gillar att den här var liksom med väldigt små pärlor. För det finns sådana armband som har liksom väldigt stora pärlor. Och de är inte lika förtjust i. Jag gillar sådana som är lite mindre så här. Och här har vi en rosenkvarts. Alltså rosenkvarts, den är ju verkligen en sån himla, himla fin sten. Gillar den verkligen. Ja. Nu fick vi, alltså lugn. Nu fick vi två stycken här. Och det är de här. Ni ser, de är så ljus rosa. Jag vet inte hur bra de syns med färgen i kameran. Men rosenkvarts är verkligen en sån himla, himla fin sten. Här har vi en bjässe. En celestitkluster. Alltså den här är ju helt magisk. Alltså ser ni på det här eller hur mycket det glimmar? Här har vi under till och så bara kommer upp massa så här kristaller. Och den här är ju världens finaste ljusblåa färg. Wow, alltså jag är så fascinerad över kristaller egentligen. Hur de liksom formas under jorden. Alltså, it is impressive though. Och nu har vi sista, 24an.
Här har vi en bergskristall touchstone, fluorit och rökkvarts. Aha, det är flera stycken i då antar jag. Här har vi en fluorit. Ni ser att den har liksom ränder i lila och grönblå. Och här har vi då en rökkvarts och den är typ lite så här. Oj, hjälp, vad rädd jag blev, Carl. Hjälp, jag tror det kom ett spöke för 17. Hjälp, jag blev jätterädd, jag hörde ingenting. Ja, jag blev skiträdd. Ja, men en rökkvarts, den är liksom lite brunaktig. Och den kan ju komma i olika nyanser, eller vad säger man? Mörkhetsgrad. Jag har ju en rökkvarts som är skitmörk. Vi pratar stenar här borta. Och sen så har vi då en bergskristall. Och den här är platsen. Det är väl en touchstone då. En liten, liten touchstone. Så fin. And that's that, my friends. Den här kalendern tyckte jag om. För att det är lite kul så här, för att då får man ju, vad säger man, se nya kristaller som man aldrig har sett. Men alltså, som sagt, som jag har sagt under den här videon, jag kan ju mest liksom alla namnen på engelska. Helt enkelt. Men det är bra för mig att lära mig vad allting heter på svenska också. Men jag är faktiskt skit nöjd. Jag har så mycket fina nya kristaller. Vill du se, Carl? Kolla på de här två. Från kalendern? Ja, titta vilka fina. Coola. Ja, alltså det är så sjukt, för att här är liksom under till då. Så är det bara vanlig sten och så bara kommer det upp massa kristall. Vad skulle jag göra med alla stenar? Ska lägga dem i mina skålar och skrin. Jag tror de fulla. Jo, snart då får jag köpa ett till skrin. Men du kommer tycka om stenar när jag köper något himla stort torn. Då kommer du tycka att det är maffigt. De här är liksom små, gulliga och söta. Jag tycker ju verkligen att den här kalendern var alltså så värt det. Just för att jag tycker om kristaller och fattar liksom grejen. Men liksom är det så att man verkligen inte intresserad och förstår inte grejen med kristaller och stenar och sånt, då är det ju liksom jätteovärt för den personen att köpa en kalender för 800 spänn. Men tyckte ni om den, ta hjärtan och tryck tummen upp. Jag har ju inte gjort någon så här kristallvideo, för att jag är så här väldigt rädd så här, ifall jag gör en kristallvideo, kommer någon ens vilja se den? För att jag hade ju väldigt gärna gjort en typ kristallkollektion, men jag vet inte, ingen kommer ju bry sig säkert, så därför har jag inte gjort någon. Så därför blir det väldigt spännande nu när jag lägger upp den här. Om ni samlar på kristaller, ta gärna och kommentera vilken som är er favorit. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!